Va? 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 Du kanske skulle söka jobb på något museum? Det kanske är det du ska jobba med. Vad tror du om att jobba med något sånt? Vad tror du om att jobba med något sånt? Jag tycker du ska ha ett statligt jobb. Som jag. Det är så tryggt och bra. Men du måste tjäna pengar också. Kan vi inte prata om något intressant istället? Läser du tidningen varje dag? Det måste man göra när man är vuxen, men det vet du kanske. Du kanske skulle testa Tinder. Jag har massa vänner vars barn har träffat sin partner på Tinder. Det kan vara värt att testa i alla fall, tänker jag. Jag tänkte på en sak angående operan i helgen som vi ska gå på. Jag tänkte att du kanske hellre tar med en kompis på det. Jag har ju varit där så många gånger innan. Du kanske till och med har en tjej du kan ta med. Har du det? Har du någon tjej du kan ta med? Är ni redo i burarna? Ja. Jag vill dra igång detta med orden back. Är vi på väg? 10 poäng. Vi reser mot plats där kändisarna trängs hos Betty Back. Och där Carl Milton gillade att kampa. Vi ser Trollhättan då. Det har de sagt där också. Det är helt rätt. Bra. Det går inte att zooma på den här bilden. Och då det var ingen där du hjälpte det. Eller försöker kanske säga att du var ensam. Vad säger du ju? Vad menar du med ju?